Välkomna till det här skolseminariet som idag ska handla om svenskämnet och svenskämnet i förändring. Och det ska vi få höra om av två experter från Skolverket. Jag tänker låta er presentera er själva, så jag lämnar över ordet till er två. Välkomna hit! Tack så hemskt mycket och det är väldigt roligt att få komma hit. Jag heter Ingrid Essegård och arbetar som sagt på Skolverket. Jag arbetar på läroplansavdelningen, har ansvar för svenskämnena där och på för- och grundskolan då. Och har därför också ansvaret för ändringarna som är gjorda i de obligatoriska skolformernas kursplaner. Och Pia Kangas heter jag. Jag jobbar på en annan avdelning. Jag jobbar på avdelningen för skolutveckling, där jag framförallt sysslar med olika slags kompetensutvecklings- och fortbildningsinsatser för lärare. Men jag har också sysslat en hel del med implementeringen av de här reviderade kursplanerna som ju snart träder i kraft. Och jag tänkte börja med att dela en presentation. Vi har övat på det här innan, så att jag hoppas att det går lika bra den här gången. Så, ser ni den? Mycket bra. Vi tänkte då prata om svenskämnena. Och vilka är de då? Ja, det finns ett flertal svenskämnen, för vi har ju flera olika skolformer. Men nu har vi förenklat det här till två svenskämnen, svenska och svenska som andra språk. Så det är framförallt två skolämnen som vi kommer att prata om. Och vi kommer framförallt kanske fokusera på grundskolan, men också säga kanske några ord om grundsärskolan lite extra, som vi vill lyfta fram lite mer i den här lilla presentationen. Yep. Vi tänkte dock, även om vi ska fokusera på svenskämnen idag, prata lite generellt om de här ändringarna i kursplanerna, för vi tror att det är några aspekter av de här generella ändringarna som också kan vara viktiga för er att känna till. Och det första är ju då att det är ju alla kursplaner som har ändrats i de här skolformerna. Det gäller grundsärskolan, sameskolan, specialskolan och grundskolan. Och behovet av ändringar har varit lite olika stora. Så att alla, det är också olika stora ändringar i de här olika kursplanerna. Så att alla kursplanerna är, deras ändringar inte är lika omfattande helt enkelt. Hur ser det ut i svenskämnena? Hur stora är de ändringarna? Ja, man kan säga så här, det är rätt stora ändringar som är gjorda, men ändringarna är gjorda på olika grunder i olika ämnen. Som alla, många av er tror jag känner till, så finns det något man kallar för stoffträngsel i historieämnet till exempel. Och då har man ju arbetat ganska mycket utifrån den problematiken när man har reviderat den kursplanen ska jag säga. När det gäller svenskämnena så har vi inte uppfångat riktigt de signalerna om stoffträngsel, och därför är det inte precis det man har arbetat med när det gäller svenskämnena, utan där kanske det mer har handlat om att förtydliga det som är ämnesspecifikt i svenska och också i svenska som andra språk. Och då har också det fått till följd att svenska och svenska som andra språk skiljer sig lite mer, eftersom det faktiskt är två olika ämnen. Mm. Jag kommer in lite mer på det så småningom. Absolut. Men syftet med de här ändringarna har ju framförallt varit att skapa en bättre balans mellan undervisning, bedömning och betygssättning. Som ni kanske känner till så har det ju varit lite för stort fokus på bedömning och betygssättning med de här nuvarande kursplanerna. Och Skolverkets intention är helt enkelt att syftet och det centrala innehållet i kursplanerna ska få ta större utrymme när lärare planerar och genomför sin undervisning. Tidigare så har det varit så att kunskapskraven har varit väldigt omfattande och detaljerande, vilket har inneburit att lärarna har känt sig tvungna att ägna väldigt mycket tid åt bedömning och att titta väldigt mycket på de här kunskapskraven helt enkelt. Men nu är det förhoppningsvis ändrat. Och det här arbetet har ju gjorts inte bara av vår myndighet såklart, Skolverket, utan vi har samarbetat ganska tätt med lärare och forskare bland annat när vi har reviderat de här kursplanerna. Vi har också haft samråd med olika intresseorganisationer, med fackförbunden och även med andra myndigheter. Mm. Och det här arbetet tar ganska lång tid. Hur lång tid innan vi gått den här revideringen skulle du säga?
Vi hade ett förberedande arbete som pågick under ett år. Eller ett år, ett halvår, det beror lite på när man tänker sig att det också började. Men då vi verkligen började arbeta konkret med texten, då hade vi ett år på oss ungefär. Och tillsammans då med experterna då från både skolor och lärosäten. Ska jag försöka flytta på den här för jag är lite i vägen. Sådär. Men vad är det då som är ändrat? Det är ju för första det som är ämnespecifikt som vi har försökt lyfta fram lite tydligare i de här kursplanerna och rensat bort sånt som kanske egentligen inte tillhör ämnet. Visst, stämmer det även för svenska ämnena? Ja, vi har till exempel två begrepp som inte tidigare fanns i kursplanerna i svenska, och det är faktiskt läsning och skrivande. Tänka sig. Det kan man tycka är lite intressant att det inte stod. Just de två orden fanns inte ens med i kursplanerna. De finns nu med i den nya, efter revideringen så har vi faktiskt skrivit in det. För det är ju förstås en stor del av undervisningen som handlar om just läsning och skrivande. Mm. Så det är ju exempel på hur vi har tänkt när vi har försökt lyfta fram just vad som är ämnesspecifikt. Och se till att det tar plats i undervisningen. Och som du nämnde tidigare så har ju omfattningen av det centrala innehållet setts över i alla kursplaner. På en del ställen har vi gjort ganska omfattande förändringar. Det kan handla om att man har strukit visst innehåll eller att man har flyttat runt visst innehåll eller också formulerat om det. Vi har också sett över progressionen genom grundskolan eller motsvarande skolformer. Att i takt med att eleverna blir äldre så ökar också inslagen av analytisk förmåga. Men att man också betonat att det är de grundläggande kunskaperna som är viktigare i de yngre åldrarna, helt enkelt. Sen har vi också samordnat grundskolans och grundsärskolans kursplaner. Så att de är mer lika varandra, samtidigt som, det är lite motsägelsefullt kanske, men samtidigt som det som är specifikt för grundsärskolan har också lyfts fram. Och den här samordningen ska göra det lättare för de lärare, för det är faktiskt ganska många som undervisar två kursplaner samtidigt. Mm. Vi vet ju att det är ganska många elever som läser integrerat, där alltså elever i grundskolan och grundsärskolan läser integrerat med varandra. Så att den här samordningen underlättar väldigt mycket för de lärarna, men också för de eleverna. Som läser integrerat. Och här kan man väl säga att samordningen har ju inte alltid handlat om att ändra innehållet, men det kan handla om hur man skriver, hur man formulerar det som ska göras. För att tidigare kanske man har menat samma sak men uttryckt sig på olika sätt. Då har det inte varit så lätt som lärare att förstå, är det här en betydelsebärande skillnad? Är det menat att vi ska göra något annat eller är det bara så att man har använt andra formuleringar? Och allt sånt där har vi försökt att synka ihop, så att nu ska det som, då, där vi menar samma sak, där ska vi också uttrycka det på samma sätt. Och då blir det också synligt när vi menar att man ska göra någonting annorlunda. Då syns ju det mer. Så att det är både tydligare vad som skiljer men också vad som är lika. Mm, precis. Men den största förändringen är ju då alltså att de här kunskapskraven har blivit mycket mindre detaljerade. Och de byter också namn till betygskriterier. Och tanken är ju då att de här inte ska få stå lika mycket i förgrunden längre. Och att eleverna som tidigare har känt sig ganska stressade och konstant bedömda. Och samma sak att lärarna har känt sig väldigt stressade att hinna beta av alla de här ganska omfattande och detaljerade kunskapskraven. Att den stressen förhoppningsvis nu har lättat lite. Bedömning är ju framförallt, eller det är ju självklart en stor del av lärarens arbete fortfarande. Men inte på samma sätt och inte i lika stor omfattning, hoppas vi. Mm. Det ska bli ett bättre verktyg för lärare och leda till mindre stress hos eleverna, förhoppningsvis. Mm. Och då tänkte vi bara snabbt nämna någonting då om vad får de här generella revideringarna för betydelse för er i kulturarvssektorn. Vi tänker att det fortfarande är så att nyttoaspekterna kommer att vara viktiga för lärare. Det kommer vara viktigt att känna att men, det måste ge någonting till min undervisning att ta del av utbudet eller att komma iväg på ett besök och så vidare. Och det är fortfarande till viss del ett ganska omfattande centralt innehåll i många kursplaner. Och undervisningstiden är som ni vet begränsad. Men vi tror ändå att de här lite mer öppna skrivningarna och minskade betygskriterierna kommer att leda till att man känner att man kanske har mer utrymme för annat än bara bedömning. Och att man kan ge sig hän lite mer till också annat som ju faktiskt bör ingå i undervisningen och utbildningen för eleverna. Mm.
Och det är ju faktiskt ett uttalat syfte, ja, med revideringen. Att det ska finnas utrymme för, det är kanske lite luddigt begrepp, men brukar kalla för bildning. Absolut. Mm. Så det man kan tänka på, det är kanske att man inte sätter de här betygskriterierna och bedömning i förgrunden när man presenterar sin erbjudande. Vi har ju sett att en del museer och arkiv gör så att man sätter liksom bedömningen och betygskriterierna i förgrunden. Och det är ju inte så konstigt, för det är ju där lärarna har befunnit sig och det är också det de har efterfrågat. Men nu i och med den här implementeringen och den här revideringen så vill vi liksom bort ifrån det lite grann. Jag tror att många av er kan också tycka att det är lite skönt. Så att koppla fortfarande gärna till styrdokumenten, men fokusera hellre på syftet och det centrala innehållet i kursplanerna. För det är också där vi hoppas att lärarna kommer att befinna sig när de planerar sin undervisning. Och precis som du alldeles nyss nämnde så tänker vi också att ett sätt att locka lärare nu med de här nya kursplanerna kan vara att kanske lyfta de mervärden ett besök kan ge till deras undervisning och kanske också lyfta bildningsaspekter lite grann, för det har vi också försökt att göra. Vi hoppas ju att man kan få till en öppnare och kanske inte så prestationsdriven undervisning framöver, där det finns utrymme för just de här viktiga fördjupningarna och få ta in någonting annat. Bildning handlar ju om att eleven ska öppna sig för världen och världen ska också öppna sig för eleven. Och där tänker vi att ni kan bidra med väldigt mycket. Sen har vi också en liten vädjan, och det är att inte glömma grundsärskolan som målgrupp. Vi ägnade nyss den här rapporten som kom 2020 i Skolan och kulturarvet, där det var ganska tydligt att väldigt lite av utbudet hos arkiv och museer riktar sig särskilt till grundsärskolan. Och vi vet också att grundsärskolans elever tar del av kulturarvssektorn i ganska liten utsträckning jämfört med elever i grundskolan. Och det tycker vi är lite tråkigt, och vi hade önskat att det kunde finnas mer intresse från grundsärskolans lärare och elever att komma ut och ta del av det som ni kan erbjuda. Och där tänker vi kanske möjligtvis att den här samordningen mellan kursplanerna kan underlätta även för er. Att man kan tänka att man faktiskt har i princip samma program, både för grundsärskolans och grundskolans elever. Men när det gäller grundsärskolan, att man kanske tänker på att de inslagen som handlar om den kognitiva utmaningen helt enkelt, uppgifterna man kopplar till ett besök till exempel, inte är lika utmanande för grundsärskoleeleverna. Annars kan man i princip ha samma innehåll, tänker vi. Ja, i största grad i alla fall så är det ju så. Men ska vi, nu har ju du Pia berättat övergripande, även om jag kanske har flikat in ibland hur det här du säger förhåller sig till just svenskämnena. Men nu ska jag också säga, gå in lite mer på djupet just kring svenskämnena. Och en del av det här har jag redan nämnt då, att det är i hög grad det ämnesspecifika i både syfte och centralt innehåll som det har handlat om just när det gäller ändringarna i svenskämnena. Och att det betyder att andraspråksperspektivet då är förstärkt i svenska som andraspråk, för att de kursplanerna är fortfarande och var i ännu högre grad innan då revideringen väldigt lika. Och det var ibland lite svårt att se om det ens är någon skillnad mellan svenska och svenska som andraspråk. Och eftersom en anledning eller en inriktning på revideringen har varit att förstärka det ämnesspecifika, så har det också lett till att att skillnaderna har ökat mellan svenska och svenska som andraspråk. Och där framför allt har blivit så att just svenska som andraspråk då har fått ett innehåll som bättre beskriver den undervisning som behöver äga rum i det ämnet, svenska som andraspråk. Och förutom det då så kan man säga att de flesta ändringar är gjorda i både svenska och svenska som andraspråk. Och även då i princip i alla fyra berörda skolformer som du nämnde förut. Och det är grundskolan, det är sameskolan och specialskolan. Där är det i nästan helt och hållet samma ändringar som är gjorda. Och när det gäller grundsärskolan då så är det också samma ändringar, men det finns lite större skillnader. Den skiljer sig lite mer, framförallt för att det är ett mindre kognitivt utmanande innehåll där. Och förstås andra kunskapskrav också, eller betygskriterier som det ska heta, i grundsärskolan. Men det skiljer sig ändå, det huvudsakliga innehållet är ju ändå detsamma.
Svenskämnenas syfte. Nu ska vi se om jag kan flytta den här lilla rutan som skimmer. Syfte med svenskämnena är ju i princip detsamma. Det handlar ju om att eleverna ska utveckla kunskaper i och om det svenska språket. Och det är ganska få ändringar gjorda i beskrivningen av svenskämnenas syfte. Det finns ett par förstärkningar kan vi säga som jag har tagit upp här. Det handlar dels om att skönlitteraturens betydelse är förstärkt när det gäller då att läsa, analysera och resonera om skönlitterära verk i olika genrer, så är det förstärkt. Och där kan man väl då till exempel nämna att just analysera inte finns då i grundsärskolan. Så det är alltså den typen av skillnader som jag misstänker inte har jättestor betydelse kanske för ert arbete, utan mer för lärarens arbete. Vi har också, som jag sa tidigare, då, att andraspråksperspektivet är förstärkt i svenska som andraspråk. Nu ska jag se bara så att vi inte helt tappar tiden. Men vi ligger bra till tidsmässigt. I det centrala innehållet så finns det 5 huvudområden i både svenska och svenska som andraspråk. Och de här huvudområdena, de är samma som förut. Och som ni kan se så handlar det ganska mycket om olika färdigheter, för svenskämnena är ju i hög grad färdighetsämnen. Det handlar om att läsa och skriva, det är tala, lyssna, samtala, informationssökning och källkritik. Så det är kunskaper som är knutna till de färdigheterna då i hög grad. Om vi då har förstärkt ett kunskapsinnehåll så kan det ju då vara knutet till läsande, som jag nämnde förut, till skrivande. Och det finns också ett förstärkt kunskapsinnehåll om samtal. Där har vi förstärkt vissa delar i det centrala innehållet som förtydligar vilken undervisning som ska äga rum kring de här färdigheterna. Men sen finns det ju också ett annat kunskapsinnehåll också. Men det kan man säga, det är i ganska hög grad samma kunskapsinnehåll som vi har i dagens kursplaner. Och det handlar då mycket om skönlitteratur, om att sätta skönlitterära texter i ett sammanhang. Och det kunskapsinnehållet är ganska omfattande redan i dagens kursplaner faktiskt. Däremot kan man säga att vi har kanske flyttat om det lite grann. Det låg väldigt mycket innehåll i kunskapskraven som vi nu har flyttat in i det centrala innehållet istället. Av det skäl som du beskrev förut, att kunskapskraven ska liksom inte bära undervisningen, utan det är ju det centrala innehållet som ska peka ut vad som ska göras i undervisningen. Sen finns ju också ett kunskapsinnehåll då förstås som handlar om språk, språkbruk och att sätta språken i ett sammanhang. Och det finns till exempel ett innehåll som handlar om språkhistoria, vi har ju språksociologiskt innehåll. Det kan handla om dialekter och sociolekter till exempel. Vi har också nordiska språk och nationella minoritetsspråk. Och jag tänker att det nog är i hög grad här vi hittar ett innehåll som vi tror kanske verkligen kan, där ni verkligen kan bidra till undervisningen i svenskämnena kring de här aspekterna. Vi kommer in på det lite mer sen också. Men jag tänkte börja med läsning och texter. Och det innehållet då, och några nyheter där. För jag nämnde ju förut att vi har flyttat över innehåll från kunskapskraven till det centrala innehållet. Och det betyder att tvärt emot kanske vad man tänker att man i många ämnen har försökt minska det centrala innehållet, omfattningen då, så har kanske omfattningen när det gäller svenskämnena kanske tvärtom ökat lite. Svenskan är också ett väldigt viktigt ämne. Ja, det är väldigt viktigt. Och vi kanske har sett ett behov av att förtydliga då vissa delar. Och sånt som har stått då i kunskapskraven, men inte i det centrala innehållet. Och så har vi stuvat om lite grann. Och då kan det ju se ut som att det centrala innehållet har ökat väldigt mycket. Men det har det ju inte, utan det kanske mer har förtydligats. Det är så vi ser på det i alla fall. Åtminstone här då så kan ni då se några nyheter och några gamla formuleringar också. Vi kan se att
Dels så handlar det om att man i skolan ska behandla skönlitteratur och texter då som belyser människors upplevelser och erfarenheter i årskurs 1-3. Och för de lite äldre eleverna då så handlar det om texter som beskriver villkor och människors villkor och identitets- och livsfrågor. Och här tror jag det kan finnas ett innehåll som kan, ni kan ha möjlighet att knyta an till. Alltså helt enkelt både människors upplevelser och erfarenheter men också människors villkor på olika platser. Olika tider. Och i olika tider inte minst. Och identitets- och livsfrågor. Det här är ett väldigt viktigt innehåll som naturligtvis där ni kan tillhandahålla en bred referensram. Jag tänker också inte bara viktigt för undervisningen i svenska ämnen utan också för eleverna faktiskt som individer och medborgare. Verkligen, verkligen. Sen har vi då ett annat innehåll som handlar också om att sätta de här verken i någon slags litteratur eller litterärt och också litteraturhistoriskt sammanhang. Och då handlar det ju om författare och verk som är, som man då, vi skriver skönlitterärt, betydelsefulla. Precis, och även ni kanske kan bidra med tankar och idéer kring det, tänker vi. Eller samarbeta med skolorna kring vad man kan tycka är då skönlitterärt betydelsefulla verk och författare. Och deras historiska och kulturella sammanhang då. Och det här är delar som har funnits tidigare också. Vi kanske har formulerat om det lite grann. Vi har också ett förstärkt innehåll här nu då som handlar just om det här med att resonera och analysera skönlitterära texter. Eller att återge innehållet för de yngre eleverna. För de äldre eleverna kanske mera sammanfatta, mer formellt och sammanfatta texter. Ni ser ju här tydligt då hur det blir mer och mer avancerade arbetsuppgifter som eleverna förväntas klara av då. Att man, de yngre eleverna resonerar om budskap och jämför med egna erfarenheter. Medan ju äldre eleverna blir desto mer ska de kunna koppla till olika sammanhang. Samt till den egna läsupplevelsen. Och på högstadiet då blir det ännu mera av det man kanske brukar kalla för ja, men lite mer litteraturhistoriska sammanhang där de ska känna till någonting om upphovsman och tid och kanske också jämföra med andra texter som de har läst. Man förväntar sig att eleverna har läst och har någon slags bär med sig en kunskap om flera olika texter. Så just de här skönlitterära sammanhangen finns med genom alla åren, men det ökar ju äldre eleverna blir kan man säga och breddas och fördjupas också. Ska se. Det var det om skönlitteraturen, om texter. Man kanske ska nämna någonting om att det, vi har klurat på om det verkligen bara behöver handla om skönlitterära texter. Men det kan vi komma till mot slutet kanske. Nästa område som jag skulle vilja fokusera på handlar om språkbruk. Och inom det område som jag sa då, så ryms då språkhistoria, sociolekter, dialekter, men också nordiska grannspråk och nationella minoritetsspråk. Och här tycker jag det är intressant att peka på att vi har försökt skriva lite mer mindre styrande och mer öppet, apropå det du nämnde Pia, om att lärare ibland kan uppleva att man rusar igenom någon slags pensum och man ska checka av allting som står i kursplanerna. Här har vi försökt, här är ett bra exempel på hur vi har försökt att arbeta med öppnare formuleringar som ska öka lärarnas friutrymme. Jag ser den översta punkten där är den nya formuleringen. Där vi helt enkelt bara skriver som ett undervisningsinnehåll de nordiska grannspråken och de nationella minoritetsspråken i Sverige. Det är en öppen formulering där vi tänker oss att en lärare har möjlighet att göra. Det finns väldigt mycket man kan göra med det undervisningsinnehållet. Där det tidigare var mycket mer styrt som ni ser här. Man skulle arbeta med några kännetecknande ord och begrepp i de nordiska språken, skillnader och likheter mellan dem. Det blev ganska
styrt vad, hur man skulle arbeta med nordiska språk. Och samma sak med de nationella minoritetsspråken, där vi kanske kunde uppleva att det var ganska snävt vilka de är, punkt. Ja, det kanske går ganska fort att ja, undervisa om det, och sen var det inte så mycket mer. Så nu har vi formulerat det på ett öppnare sätt, som vi tror kanske kan bjuda in till någonting, en intresseväckande och mer läcker undervisning. Och där ni kanske kan bidra med att sätta de här språken i sitt sammanhang. Så att eleverna kanske, istället för att sitta och jämföra skillnader och likheter, eller så får de göra det också, men man kan också vara med om att uppleva nordiska språk på ett annat sätt. Och det här är också ett nytt centralt innehåll i grundsärskolan. Det har inte funnits tidigare. Nej, apropå samordning. Apropå samordning. Nu finns det i högstadiet, ska man tillägga, i grundsärskolan, nordiska språk och nationella minoritetsspråk i Sverige. Ja. Säga några ord slutligen om svenska som andraspråk. Det är ganska mycket som är förtydligat där. Även här har jag valt, eller vi har valt ska jag säga, att lyfta det som skulle kunna vara relevant för er, eller för några av er i alla fall. Och det handlar om ord och begrepp och uttryck. Det är inte alltid så att det är skolspråket och det akademiska språket som är det svåraste för elever som läser svenska som andraspråk. Det kan det ju vara förstås, men det kan också faktiskt vara helt vanliga alltså ord och begrepp som tillhör vardagsspråket. Och i skolan och i undervisningen så är det ju ganska självklart att man arbetar med skolspråket, och det gör man ju. I alla ämnen så finns det ett ämnesspecifikt ord eller ämnesspecifikt språk med ord och begrepp som de flesta lärare eller alla lärare går igenom i sin undervisning i alla ämnen. Men de här vardagliga orden, de kanske man inte alltid undervisar om. De är nog så viktiga. Men de är nog så viktiga, och det kan också hända att eleverna inte ens visar, eller det framgår inte att eleverna kanske inte förstår de här vardagliga orden, därför att undervisningen befinner sig på en annan nivå med de här ämnesspecifika och lite svårare orden, och då upptäcks det kanske inte alltid att de här vardagsorden inte fanns där i elevernas kunskapsbankordförråd. Så därför har vi förtydligat det: elevnära händelser och föremål i elevens vardag. Och där kanske det kan finnas någonting för er att ta fasta på. Vi har också förstärkt berättande texters ord och uttryck i undervisningen i svenska som andraspråk. Det handlar om att det är ganska självklart egentligen, men också vetenskapligt bevisat att det är ett bra sätt att lära sig ord och begrepp och uttryck genom att arbeta med dem i ett sammanhang. Och där kan ju verkligen berättande texter och även andra texter naturligtvis vara en ingång till ett ordförråd också. Nu vill vi kanske inte säga att skönlitteraturens enda eller den skönlitterära läsningen bara ska ha till syfte att öka elevernas ordförråd. Det skakar du kraftigt på huvudet åt. utan den har ett annat syfte också. Du lyfte det förut väldigt fint. Men den kan, när det gäller svenska som andraspråk, verkligen vara ett skönlitteraturen kan verkligen vara ett väldigt bra sätt också att hjälpa till och utöka elevernas ordförråd. Och just de berättande texterna kan också innehålla många ord, begrepp, uttryck som kan vara svåra att förstå för många elever. Det kan handla just om ordspråk, talesätt, fasta fraser och liknelser och idiomatiska uttryck och sånt som kan vara lätt för eleverna att tolka bokstavligt om man inte får undervisning om det. Så att här kan det finnas ett kunskapsinnehåll som kan vara intressant för er att arbeta med kanske.
Ja, kan vi gå vidare. Då kommer vi till det, den delen som handlar om att vi vill fundera kanske möjligen lite tillsammans med er också kring hur vi kan tänka över det här med. Vi har liksom löpande nämnt några saker som vi tror skulle kunna vara intressant för er att erbjuda. Här har vi försökt att sammanfatta dem i den här sista bilden kan man säga. Men vi resonerar gärna vidare med er om det här om en liten stund. Om ni har samma syn som vi har på vad ni kan bidra med till undervisningen i svensk ämnena. Men vi kan väl nämna just det här med att, som vi, ett par saker här som vi inte har sagt. Det här med att ni kan erbjuda berättelser. Jag har ju nu nämnt mycket det här med skönlitteraturen och de skönlitterära texterna. Men det finns ju ett berättande som också kan komma inte bara från skönlitterära texter utan kan ju komma ifrån det ni som museum har att erbjuda. Och överhuvudtaget också erbjuda stoff till färdigheter som handlar om att tala, samtala, muntliga framställningar och kanske också skrivande. Om ni är nyfikna på att läsa lite mer om de här ändringarna och hitta till Skolverkets material, det här riktar sig främst till lärare, men även ni kan ju gå in här och titta och ha nytta av de här sidorna som vi har sammanställt. Den första QR-koden där hittar ni övergripande information generellt om ändringarna, och i de två andra som är längst till höger där hittar ni information om svenska och svenska som andra språk. Och där finns det sammanfattat med kommentarmaterial och jämförelsedokument etc.